Jag tänkte att vi ska försöka trycka in en låt som vi kanske inte alltid spelar i vårat sätt. Och kan säga, den funkar inte jättebra i Stockholm och den funkar inte i Luleå heller. Men i Mölndal så måste en låt som heter Korv med bröd funka. Ja, ni som inte hört den, tvivlare där. Nu kör vi Korv med bröd. Jag råkar få en korv med bröd.